En momento. Paloma vaca. I sweat like a orange urge. Let's talk about what the church is all about. Lesbland. Lesbland. Veckans tema är straight girls. Jag bara woo. Det märks ganska tydligt i podden vem som är för och vem som är emot det här. Vet inte vad du menar. Take the floor. Ja, jag är emot allt du säger så. Jag tänkte inleda med att, vet du, att jag tycker att det finns typ, det finns olika typer av straight girls. Och jag, det jag har kommit fram till är typ tre olika. Så först främst är det straight girls som är straight girls, men sen när alkoholen är i kroppen så är de inte lika straight. Men sen är de straight girls ändå. Fylleflator. Ja, alltså sådana som alltså, vill bara ha kul. Alltså, skoj. Ja. Just have fun. Sen finns det de som är straighta, men sen när man börjar träffas så är det liksom de faktiskt hittar sin läggning. Typ. Och de är faktiskt inte straighta, men de har inte bara upptäckt sin läggning innan. Nej, de är en upptäcktsfasen. Ja, precis. Okay. Så de är inte egentligen straighta, det är bara det att de har inte hittat sig innan. Och sen sista är de som är straighta innan dig och efter dig, men de är inte straighta med dig. Typ att alltså, de är straighta rakt typ igenom. Typ intrinsexuell. Ja. Som bara, okej, istället för vad homosexuell eller transsexuell, ja, så istället av någon annan läggning, inte pan eller någonting, men att man är bara en specifik person, ja, att man klickar med den och det var den som man, det är undantaget liksom. Vad står du när det kommer till de tjejerna? Jag är all for och så sluta. Får jag fråga vad jag vill idag? Nej. Men det är ju ändå. Har du erfarenhet? Ja. Men det är det för att jag bara, jag dömer inte. För det första, jag dömer inte. Och min självförtroende och självkänsla är tillräckligt stark för att vara straighta människor. För att jag känner mig inte som en leksak. Jag känner inga oro eller otrygghet bara för att de identifierar sig med ett annat läggning än en homosexuell eller bisexuell tjej. För det, du vet, i flatvärlden det finns jättemånga, alltså det är jättemånga flator som inte vill dejta ens bisexuella tjejer. Absolut. Eller pan eller alla de här termens. Ja, och det är ju osäkerhet hos dem själva. Och jag har inga sådana. Jag har inga sådana. Så jag bara, jag har inga problem med det. Objection. Är du straight? Var lite lugnt. Objection, Trin. Jag förstår dig. Jag är mer sån här, I just don't go there. För att jag blir så här, tänk om jag faller, like, pladask. Och personen bara, nej, just not my cup of tea. Så kan man inte tänka, för att så kan det bli med oavsett vad man har för läggning. Alltså, börjar man träffa någon straight eller gay, alltså det kan, slutsatsen kan bli exakt samma oavsett vad man har för läggning. Alltså för att jag kan falla för en flata, jag kan falla för en straight girl, och men bara, kan de känna, alltså, inte känna någonting för mig oavsett. Oavsett om de är gay. Bara för att de är gay betyder inte att de är... Nej, de är fan lika förvirrade egentligen. Ja, att de ska ha mig. Förlåt. Nej, alltså, jo, jag förstår dig. Grejen är så här, man, det finns ju en jävla rolig grej på Facebook där det står liksom everyone is straight to the gay what. Och så är det typ spaghetti. Jag fattar den. Det gör jag. Jag menar liksom någonstans, någon gång innan jag upptäckte att jag var fan flata så... Jag hade jättesvårt att komma ut på grund av jag hade svårt att inse vad jag var själv var. Så jag tänkte säga, jag älskar ju tjejer. Så jag bara, men då är jag väl fan bi då. Så jag, det var inte så att jag stämplade mig för att jag visste vad jag var. Jag stämplade mig för att jag antog det. Och jag stämplade mig för att jag tänkte, jag kan inte vara så här fucking girly och älska tiara. Då är jag drag, men jag är ju född i det här könet jag vill vara. Då kan ju inte jag vara drag. Eller trans. Nej. Och det blir så här jätteconfusing. Så jag kom ut som bisexuell.
Tills jag insåg att alltså, jag älskar verkligen killar. Just don't want them naked in my bed. Mm. Alltså jag älskar att umgås med killar. Jag älskar allt som har med killar att göra. Beside the sex part. Mm. Och apropå det, jag måste verkligen komma in här. Vad betyder det? Det här måste jag faktiskt få hjälp, jag har glömt bort det. Vad betyder när man har en sexdröm med en kille som flata? Ingen jävla aning. Jag drömde. Men se, jag drömde att jag hade, eller kind of sort of sex, men det var så att det var alltid någon som kom in varje gång jag skulle ha sex med en kille. Han var hunk in my dreams. Och varje gång jag skulle ha sex så kom det in typ så här folk som avbröt eller typ min chef och sen kom min pappa in och det var helt så här psycho. Ja, så tekniskt sett, vi hade aldrig sex, jag drömde aldrig att vi hånglade, men kan du såra vi strula fast vi inte, det var jättekonstigt. Men jag drömde och jag kunde inte släppa det, jag bara, does this mean I'm straight now? Vad sa du? Jag gillar straighta girls, tjalalalalalalalala. Jag dejtar straighta girls, tjalalalala. I don't! En kyss och de blir gay, tjalalalalalala. Wow. Det är inte så jättebra, men jag är inte den som är musikalisk. Fortsätt satsa på din poddkarriär, inte sån karriär. Okej. Vad var vi? Straight girls. Yes. Hej och välkommen tillbaka. Yes. Du pratade innan om någonting. Jag glömde redan borta. Vi kommer strax tillbaka. Lägg mig med om du vill, jag lägger tillbaks. Do you wanna play? Okej, jag har lite roliga frågor till dig sen. Efter pausen. Tidigare. Det var där kanske. Mellan mig och den. Ja. Och då är det liksom, då är det inga problem för mig. Mm. Men om det är liksom av vem som helst så bara, då kan du gå och ta någon annan. Eller ta vem som helst. Mig också. I vilka fall som helst. Jag skulle nu, alltså, känner jag kemi med personen, då bryr jag mig inte säkert. Lägg med mig om du vill. Jag lägger tillbaks. Nej, det var en lilla. Det var något som jag hade sagt. A fair competition, liksom. I can fly myself. Du hänger med? Yep. Vad hänger du med där? Det är att du sa om detta där, att det just det problemet med straighta är att ifall de nämner den för en kille liksom. Aha. Okej. Okay. And we're back. Jajamän, jag ville bara liksom från den andra delen, just den där delen att du sa att, vet du, att problemet med att träffa straighta girls att ifall de går tillbaka till en kille liksom och lämnar dig för en kille jobbigare än att om de lämnar dig för en tjej. Mm. För att det är liksom någonting du inte kan tävla mot liksom. Yeah. Jag känner tvärtom. Alltså grejen är den att om de lämnar mig för en Jani bättre tjej in quote, då har du gjort allt för mig där. Jag känner tvärtom. Alltså, jag känner liksom, går de till en annan tjej, lämnar mig för en annan tjej, då är det liksom att vadå, jag förlorar? Alltså nej, jag är bäst. Du kan inte lämna mig för någon som jag har allt och mer. Jag... Men alltså lämnar de mig för en kille, då är det liksom alltså, men det är fine. Alltså jag har inte ens något, det är liksom det. Jag tror bara inte att, jag tror att när de väl lämnar mig för en tjej, they kind of, okej, båda delarna så they follow the heart. Men det gör mer ont om they follow the heart and the other heart has a penis. I don't know. I'm weird. Just därför jag tror våran podd är så jävla bra. Because I'm fucking weird. Dude, I'm weird as fuck alltså. Ja, jag har lite frågor till dig. Just det, du nämnde något om det. Jag är lite nervös för att du är ändå min kompis och du vet mitt liv. Du är? Vänta, jag måste få såhär. Jag like emo. Alltså. Ja.
Var står du när du kommer till att dejta singelbrudar idag? Singelbrudar? Förlåt! Straighta brudar. Jag står där jag står annars också. Jag skulle göra. Kunna göra. Något sånt. Dejtar du en singelbrud? Vad är det för fel på mig då? Dejtar du en straightbrud idag? Jag gillar den första frågan mer. Okej, dejtar du en singelbrud? Ja. Okej, ingen side piece där. Det skulle kunna vara. Ja, problemet skulle kunna vara om du dejtar någon som är hetero och upptagen. Ja. Oj, been there? Ja. Done that? Ja. Got the t-shirt? Nej. Did you move on? Ja. Alltså jag är på hugget idag. Jag känner det. Jag bara alltså. Okej. Dejtar du en straight brud idag? Jag umgås med en tjej. Spenderar tid med en tjej som är. Som jag trivs att spendera tid med. Eller, alltså, ja, vi dejtar väl. Ja. Jag umgås också med heterobrudar. Men min fråga är, umgås du med eller utan kläder? Utan, ibland med kläder. Halkar du? Do you slip in? Det har varit halt. Pratar ni i tunga? Vilka läppar använder ni när ni talar? Umgås med? Övervåningen eller källaren? Någon är obekväm. Jag blev väldigt rött nu, känner jag. Alltså, du kommer ge... Jag är inte riktigt förberedd. Okej, okay. Alla mina frågor här. Dejtar du en straight tjej idag? Inte umgås. För umgås, jag umgås med min mamma. Men inte fan händer det någonting där. Ja, men alltså, ja. Ja, man kan väl säga att jag dejtar en straight girl. Alltså, vi umgås, vi trivs med varandra, vi lär känna varandra, vi... Alltså, det menar jag liksom, alltså, det är så pass i början som bara umgås för att se vart det leder. Alltså, det gör man oavsett. Do you have sex? Do you fuck? Mm. Do you bom chika bom? Mm. Mm. Svar ja. Går hon ner på dig? Nej. Har hon gått ner på dig? Nej. She hasn't tasted the... Alltså, tyst. Ja, jag ska inte säga någonting. Men, ja. Inte för mycket detaljer. Har ni planer på att hon ska... Alltså, så, som jag sa, vi umgås och lär känna varandra. Och vi ska... Alltså, det är liksom att säga, känns det bra att träffa människan så varför ska man krångla till det? Liksom, fortsätt med det. Tills någonting ändras så får man ta det därifrån. Gör ni någonting lesbiskt? Vadå någonting lesbiskt? Ja, men sex räknas väl ganska lesbiskt. Okej. Fuck på det nu. Vänta nu. Vad har ni gjort? Jag vill inte prata om det här för har det är du, privat. Har du pullat henne? Det här är väldigt privat. Har hon pullat dig? Det här är väldigt liksom, väldigt privat. Har du gått ner på henne? Det, jag känner att det här är en har jag använt min, leksaker? Inträckt i min privat liv. Alldeles för långt. Jag gillar vår podd handlar om private. Alltså, jag vet. Men jag säger inte visa bild vem brudan är. Nej, men jag känner att det här liksom, jag är inte. Det här är så nytt. Jag I don't know. Saker händer och... Det händer, och sen okay. Händer förutom det. Förutom att ni har fullbordat lesbisk sex. Ja, det kan man säga. Det var väl inte så svårt att svara. Jag kunde bara fråga så då, inte med en massa jävla detaljer. Jag vill ha detaljer. Jag vill inte prata om detaljer. I wanna have a vision. Jag vill kunna göra i våran roliga emojis hur du gängar med henne här bak. Nej, alltså, jag går hem nu. I have the power to do that. Jag vet, jag går hem nu. Oh, jag måste läsa. Jag måste andas. Okej, okay, så du dejtar, Jani, umgås med, utan kläder? Mm. Ja. Med en? Ja. Och grejen är, alltså, jag har verkligen en grym Nej! Det också, men jag har grym gaydar. Ja. Jag har liksom, alltså, jag vet att när tjejer innan de ens vet
att de inte är helt straighta. För det är också därför jag har frågat ut jättemånga straighta girls. Jag har liksom dejtat jättemånga straighta girls. Men det är för att de har varit straighta tills de inte har varit straighta. För jag har liksom... Ja, jag brukar säga så folk att du... Jag har sagt till många av mina killkompisar som jag misstänkte om var typ bög, bi, whatever. Så jag har sagt att han är gay men han vet inte om det. Ja, men lite så. Men med henne... Jag har inte haft någon jävla känsla att hon är något annat. Ja, och fortfarande, även nu när vi har liksom på. Jag tycker väl, alltså hon är straight. Jag är 100% säker på det. Hon är straight. Hon är transsexuell. Jag dömer inte folk som inte vet vad de är. Jag gör faktiskt inte det. För jag tror att alla vi någonstans någon gång har varit där. När man inte vet riktigt vem man är. Eller var man är. Eller var man står. Eller hur man står. Jag, alltså, all respekt till alla som... Du vet, alltså, ja, men struggle to figure shit out. Det är det verkligen. Men samtidigt så känner jag bara, om du har en struggle och du har inte figure your shit out, varför gör du någon annans liv mer komplicerat då? Inte, istället för att lista ut... Men varför måste man lista ut... Varför måste man lista ut saker och shit och dra ner någon annan in your fucking shit? Jag löste mitt shit by myself. Det är inte alls jag säger så jag säger på det. Alltså, nu som i min situation då. Så är det liksom, hon... Jag tror inte att hon är... Nej, men hon är inte heller förvirrad över sin läggning för sig. Hon är ju liksom säker på att hon tror också att hon är straight. Och jag tror att hon är straight. Vi bägge liksom, alltså vi vet vad hon har för läggning. Tills hon blir blöd. Nej, men... Skämt att se dem. Men då är hon inte straight. Alltså, du är... Hon är straight. Hon är straight. Alltså, hon är individsexuell. Ja. Fast hetero. Ja. Alltså, och jag har inga problem med liksom, det där. Alltså, hon får vilken läggning som helst. Alltså, jag bryr mig inte. Liksom, men jag bara, så länge jag trivs att spendera min men tid med henne. Men är du okej med att... Tänker inte du på att hon bara... I don't know, typ, jag vet inte, typ, bara lever en fantasi. Du är just... Och vänder om en kvart och bara, nej, jag behöver lite kuk. Dick.